ville bara veta vad alla surrar om, vad alla surrar om. Jag hade aldrig gjort det, eller jo, det hände visst en gång. Det hände visst en gång, och så var jag onykter, så jävla packad, och som var en ganska lång. Ja. Ont, det gör ont, det gör ont när man tar det mot sin bak. Vilken sak, det är klart. Man måste ju ha klet, kanske smet, men ingen vet. Och du ser ju att jag lider och att den inte glider. Och ingen som sa att det var inte så bra. Oh, det gör ont. Tur att grannarna nedan hör verkar vara borta. Jag kollade på TV, på proffs och amatörer, och ingen verkar njuta, oavsett vad de gör det. Nej, jag vill kolla trådlig. En strå är fin. När man tar den mot sin bak, vilken sak, det är klart. Man måste ju ha klet, kanske smet, ingen vet. Den lider och att den inte glider, ingen som sa det var inte så bra. Åh, det är ont. Det här är något jag aldrig glömmer. Så jag berättat för min son. Men nu har jag provat med jättemikrofon. Ont, det gör ont, det gör ont när man tar den mot sin bak. Vilken sak, det är klart. Man måste ju ha klet, kanske smetling och vet. Vad som ser ju att jag lider och att den inte glider. Och det gör ont. Jävla ont! När hon blir 50. Oh, det gör ont. Man tar den mot sin bak, vilken sak det är klart. Man måste ju ha klet, kanske smetling och vet. Ont, det gör ont, det gör ont. Tar det som läxa.